att idag så skulle jag ha slipat ner de här svetsarna. Här där de här fötterna ska stå. Det ska stå en här och sen en på snedden där borta. Men eftersom jag inte har någon brandvakt här idag, hon tog ledigt, så tänker jag att vi ska se, för här under, jag har pratat om det innan, men där är en hålighet, eller ett hålutrymme. Och jag tänker nog såga upp där och fylla i med ballast. Det är inte särskilt tjock den plasten som är här. Det är den inte. Men det känns ändå lite konstigt att sätta tänderna i detta. Där ligger någon plåtbit. Där ligger en galvad plåt där det är fukt under. Så. Fuktigt värre än där under. Under plåten. Så jag undrar hur mycket längre man ska in dit. För att bli av med den. Det är som att det är kofotdags för att komma in dit. Nu har jag sågat här så att det stått härliga till. Och det är nästan så att jag tror att jag ska starta dammsugaren. Jag har märkt att den här var helt lös. Så ligger det en försinkad plåt eller galva eller vad det nu är för någonting. Det är faktiskt med stor spänning som jag ser fram emot detta. Och vad är det som ligger där? Frigolit. Slicead frigolit.
säger man om det då? Det är som det är. Men det är ytterligare en sån här grej som är ganska bra. Det är skönt att upptäcka. Det här var ju också konstigt. Jaha, vad fick man då ut av detta? Man fick ju reda på vad som fanns här under. Och det var i stort sett en massa frivilligt-skrot. Jag funderar på varför man gjorde detta. Det var varför man har gjort det. Det är torrt och fint. Något tidigare, eller ett av de tidigare filmerna som vi gjorde, så visade vi när vi lagade några skador på utvändigt i samband med att vi skulle måla båten, eller bottenmåla båten. Man ser den där. Och där la jag i ganska mycket plast på utsidan. Sen är det också där framme, där nere. Där någonstans borde det synas. Där går två bultar igenom till den nedersta rorinfästningen. Och det är också en sån här grej som jag vill göra någonting åt, för det känns inte riktigt rätt det där. Men återigen så är jag ganska nöjd så här i efterhand att jag sågade ut det där för att se vad som var där under. Som vi har gjort vid flera tillfällen här nu, både under maststöttan och under våra tankar. Och det har ju inte varit några roligheter som har funnits där. Men det känns bra att vi har plockat bort det. Ja, sånt här var det. Till och med en bit tegelsten. Undrar var man har hittat det någonstans. Och det är faktiskt lite grann fuktigt, och det är inte konstigt. Och jag vet inte, men där är liksom inte mer än, vad kan det vara? 35 liter. Det här nedre gångjärnet till rodret. Och vi hade loss den i samband med att vi bottenmålade. Och det är de skruvarna. Det är de skruvarna som man ser där inne. Vi körde den med Sika Flex. Så att den är flexad här. Det sitter en skruv på varje sida. Så där då var de ute. Jag kan se om jag kan skruva i dem här igen. Så att jag vet var jag har dem. Där nere i skiten som den där, som de låter för bultarna gå igenom, precis där nere i hörnan, det är det som mest rostigt och skitigt. Jag ska se om jag kan spola bort lite.
Jag vet inte om det hörs. Men det är ju faktiskt så att det rinner ut nu. Jag ska gå och hämta. Jag har en gammal sån här dammsugare som jag använder till att suga vatten med. Men nu tror jag faktiskt att det går att se det ordentligt. Man ser den ena, det är liksom en upphöjd. Och den andra skruven där är en fördjupning. Och jag tror nog att jag tänker gjuta igen det här. På något sätt. Lägga en klump där av någon epoxy blandad med sand eller så här. Plasta igen det där så borra upp de där hålen sen. Jag tror att det är min plan. Nu får det vara bra för idag. Nu går vi hem.